Jag heter Fredrik och jag rider på min häst Konrad och jag är här tillsammans med... Emil. Jag är Fredriks son och det här är min häst Quintinus. Vi ska ha lite julspecial med er och hoppas ni kan bjuda på lite intressanta tips och grejer. Idag ska vi hålla på med markarbete. Jag ska ha en lektion med Emil. Sen ska vi titta lite på vad vi tänker på när vi tittar på nya hästar och lite övningar. Vi ska visa lite fysträning. Och sen så kanske vi ska hoppa en bana. Vi får se också om vi kör en liten tävling mot varandra. Jag vill bara vara säker på att vinna, så det är osäkert. Välkomna! Idag ska vi titta lite på lite markarbete och vad vi brukar tänka på när vi jobbar hopphästarna. Jag ska hjälpa Emil. Jag sitter själv på en häst, kommer att göra lite, men kommer mestadels instruera. Och när vi börjar trava så... Det viktiga är egentligen att vi kör på ett rakt spår till att börja med och sen känner vi att hästen driver på. Att den trycker med sina bakben framåt och att bak- och framdel går i samma spår så att den inte går snett. Vi kan trava på lite mer. Yes. Och det låter väldigt enkelt, men det kan vara svårare än man tror. Det är ganska många hästar som går och är lite snea och känner man inte det så kan man få problem. Och man kan även få problem lite med hållbarheten sen. Det är som oss människor, är vi snea så... belastar man en del av kroppen lite mer än en annan. När du är redo sen kan du komma och trava över bommarna. Ja. Vi har tre bommar här. Det är 1,20 emellan. Man kan ha lite olika avstånd. Man kan ha långt och lite kort. 1,20 är för en stor häst som Emil har här nu. Ett normalt avstånd. Vi travar ganska mycket bommar. Dels för att hästarna ska slappna av. Och man kan få dem att sträcka på sig eller korta sig vad man nu vill. Nu har vi ganska normalt. I början så kan ju hästen få lite långt här om man inte travar på ordentligt. Och då vet man att man måste öka steglängden lite. Det var jättebra. Jag kan ta det en gång till, tack. Yes. Och nu travar hästen på ganska bra där. Där travar den på bra. Och ibland är de här enkla grejerna att lägga mycket krut på det och få det så bra som möjligt. Det är... kan vara viktigare än att göra svåra grejer som inte blir så här jättebra. Kan vi ta lite galopp? Ja. En galoppfattning. Och han kommer att få fortsätta att jobba på fyrkantsspåret. Och det är samma här, känna att hästen är rak. Det är ännu vanligare galopp att en bakdel sticker in eller ut eller åt något håll. Speciellt om man samlar ihop hästen lite så brukar det vingla. Kan du få göra så att du ökar lite på långsidorna och så minskar du lite på kortsidorna? Låt vi Emil växla sits också så han tar en lite lättare sits på långsidorna och en lite djupare sits på kortsidorna. Och så kan du göra lite större skillnad där. Ja. Och ännu lite mer fram på långsidan. Ännu mer, hela vägen. Och så bromsa upp och sätt dig ner. Och det är viktigt, dels för man själv att man kan byta sits. Och sen är det också viktigt att hästen vänjer sig vid olika sitser. Så att den känner sig bekväm med att han både sitter och står upp. Och en del hästar gillar ju olika saker. Så att det måste man också finna ut vad som passar bäst för en häst. Byter du varv, gör åt andra hållet. Ja. Och fram. Och tillbaks. Och så känner att han kommer lite mer tillbaks. Och så fram. Och tillbaks. Nu ändrar vi övningen lite. Nu ska vi göra så att han ska öka på kortsidorna och minska mitt på långsidan. Och det är ganska mycket svårare. Då gör det så, Emil. Öka på kortsidorna och minskar mitt på långsidorna. Och så fram igen. Fram, fram, fram. Och mjukt sätter ner och får tillbaka. Och nu går den på dubbla spår. Vilket är det vanliga. Och så fram igen. Ganska bra. Det viktiga här är att du känner när han bromsar, som man kommer att göra nu, det är att man har en rak häst.
Det är jättelätt att bakdelen vinglar åt olika håll. Och så fram igen. Och så byt varv och så gör en gång åt andra hållet. Tycker det ser ganska bra ut. Och sen kan man bara bygga på det här och göra ännu större skillnader än vad Emil gör nu. Han kör lite försiktigt, men det är på ganska god väg. Och så tillbaks. Och känna att han är rak. Och känna att galoppen är likadan i båda varven. Och fram igen. Och fortsätt framåt, fortsätt fram. Och tillbaks. Och fram igen. Och tillbaks. Nu byter vi lite här. Och gå till trav. Va? Trav. Och så gå till skritt. Oh. Och när man jobbar hästen på marken så är det egentligen det viktigaste det är att man gas och broms framåt och tillbaks. Sen kan hästarna lite olika mycket, de är olika utbildade så att det får man anpassa sig. Men det är viktigt att man provar åt de båda hållen och att man lite, så man inte alltid bara bromsar eller alltid bara rider fram utan lite av varje och lär sig kommunicera med sin häst. Då ska vi lägga till lite bommar på detta. Ja. Och vi ska börja på ett rakt spår, Emil. Vi har kryss och vi har 20 meter till en planka. Mm. Hur många galoppsprång? 5 eller 6 korta. Väldigt korta. Vad börjar vi med? Man kan ju för att samla ihop hästen börja på 6 och sen känna sig fram för att få den. Ja. Vilket varv vill du börja i? Det spelar ingen roll, men du kan börja höger. Då börjar vi höger varv. Ja. Då har vi ett kryss, sen har vi 20 meter till en planka och vi börjar med 6 galoppsprång. Och det är samma här, känna att hästen är rak, om du nu kommer att få bromsa lite så att den inte vinglar åt olika håll. Att den inte tycker att det är obehagligt i munnen om du måste hålla lite hårt utan att den känner sig avslappnad och fin. Yes. Varsågod. Det var ju fantastiskt vad det var snäll. Och rak häst. När du kommer på krysset så att den inte vinglar snett in. 2, 3, 4, 5, 6. Bra, då tar du på 5 galoppsprång. Yes. Och när man tar de olika antal galoppsprång så ska det egentligen se ungefär likadant ut. Man ska bara kunna länga och korta steglängden lite utan att det ändrar rytmen alldeles för mycket. Utan att han planerar, tar lite längre galoppsprång nu. Tycker jag du ska göra det en gång till, där du kommer med lite större steg på krysset redan. Ja. För nu blir det ju väldigt försiktigt på krysset och sen blir det ganska mycket framåt. Ja. Så försök träffa krysset med lite större galopp. Så blir det en bättre övning. Så ja, mycket bättre. Och nu går du tillbaks till 7 galoppsprång. 7. 7 galoppsprång. Oj, oj, oj. Och då måste du planera här. Ja. Så du kommer lugnt över det första. Nu åker bakdelen innanför när du bromsar. Då måste du känna att den inte gör. Nej. Det blev 6 galoppsprång. Ja, jag ett kände försök det. Till. Vad ska du göra åt det? Jag ska korta lite mer. Samla upp han lite mer. Akta bakdelen, den är lite lätt innanför. Och så att han inte lägger av. Är du nöjd med det? Ja, det känns bra. Bra. Byter du varv och så ska vi göra samma sak åt andra hållet. Och det är jätteviktigt när man tränar att man känner att man gör saker i båda varven. Det kan kännas olika, men det är viktigt att man bara stämmer av det. Så att det funkar lika bra till vänster till höger. Och man kanske måste jobba mer med en av galopperna då.
Och det har också med ridbarheten att göra, också med hållbarheten. Att man känner att den är så liksidig som möjligt, funkar lika bra i båda varven. Då har man större chans att lyckas än på tävlingsform. Hur många steg ska jag köra på? 6. Yes. Bra, och 5. Och så lite tempoväxling. Hela tiden rytm och tempoväxlingar, rytm och tempoväxlingar. Bra. Och så 7. Och den här gången vill jag att du rider rakare efter hindret. Ja, den föll in lite till vänster. Exakt. Och rakt, så ja. Nu liknar det något, jättebra. Trav. Det är ganska bra att värma upp som vi gjorde innan med korta steg och längre steg. För då blir det lättare när man redan innan har kortat och längt och få distansen att stämma. Absolut. För, som inne på tävlingsbanan så är det det man gör. Ibland blir det kort, ibland blir det långt och man måste ha alla delar. För att, alltså när man är inne på banan ska det se ut som musik, det ska inte bli av och på. Utan det ska se ut som man inte gör någonting, men ändå så kortar man och längre. Då ska vi byta övning, Emil. Ja. Nu har vi jobbat rakt fram och rak riktning är väldigt viktigt. För att kolla att de inte är snea i kroppen. Nu ska vi jobba på böjt spår så vi får dem lite smidiga. Yes. Du har ungefär 12,70 mellan de här bommarna som är byggda på en volt bakom dig. Mm. Kommer troligtvis bli 4 galoppsprång. Om du går lite ytterspår kan det ridas på 3 galoppsprång också. Känna att hästen, om du börjar i höger varv, att den är böjd och ställd till höger. Och bak- och framdel ska nu också gå i samma spår hela tiden. Innan var det ju rakt fram, nu ska det vara lite, hästen vara lite böjd. Och då ska benen följa det så att inte den går så här eller så här. Varsågod, prova. Då har vi en volt här med 4 bommar. Det är ungefär 12,70 mellan varje bom. Och vi ska rida runt här och hästen ska följa med Emil på det spåret och så hoppa över de här små bommarna. Det kan också vara lite svårare än vad det ser ut. Och lyckas hela vägen runt och få en jämn och fin rytm. Okej, varsågod och börja. Yes. Och är det så att man inte riktigt klarar alla 4 så kan man ju inte börja med 2 eller 3 och sen så kan man bygga på det. Fick jag 3. Ja. Oh. Oj, oj, oj. Och vad vi ser som händer för Emil det är att han får 3 galoppsprång ibland och ibland får han 4. Och det gör lite. Ibland hamnar han på ytterbåge och då får man ganska mycket längre och ibland hamnar han på lite innebåge. Och det är viktigt att han känner att han kan själv bestämma vad han vill göra. Båda antal steg är lika bra, men det är viktigt att man själv känner att man avgör. Nu har han övergått till 3 steg enbart. Känns det bra, Emil? Det är lite längre här mellan de 2 än de andra. Det kan det kanske vara, ja. Varsågod och kolla andra varvet sen. Yes. Och det här blir en jättebra smidighetsträning för hästen, samtidigt som Emil får öva upp sin känsla. Han säger att det är lite längre här mellan de här 2 som är där och det är möjligt att det har blivit när vi har byggt. Och då får han anpassa sin galopp efter det då. Ja. Vad kändes bäst, 3 eller 4 steg? Alltså i början så var det bra att börja på 4 liksom. Ja. Men sen när han gått ett tag så kände jag direkt att jag fram rätt bra på 3. Ja. Jag kom ibland lite nära på 3. Ja. Men
Det är ju lätt så, när man vänder på tre så vänder man in, liksom vänder, tar en kortare sväng ja. På kortare spår. Och då flyter man ut lite till nästa, så blir den lång. Ja, det blir så automatiskt så. Kort spår och så blir det långt spår. Så det är svårt att få en, det är lättare på fyra. Ja. För tre är lättare att man tappar kontrollen lite. Ja. Men det är bra att träna på båda. Bra. Tar du och kollar att det andra varvet gick lika bra som det gjorde nu? Ja. Och känner om det är någon skillnad? Ja. Varsågod. Och det är ju jätteviktigt att man som ryttare just känner att om det är någon skillnad eller om det känns likadant. Känns det likadant i båda varven så vet man det. Är det stor skillnad så kanske man måste jobba mer med det ena varvet än det andra. Och det kan ju ändras över tid. En del hästar har en dålig sida så jobbar man mycket med den och helt plötsligt så har den andra sidan blivit lite sämre. Eller den dåliga sidan blivit mycket, mycket bättre. Och så ser du till att få till tre steg bort till den där nu. Ta den långa där du upplever att det är lite längre en gång till. Yes. Och så använder du vägen och försöker få dem att kliva av på tre. Det gjorde du flera gånger, men gör det igen. Jag vet. Jättebra. Och så trav. Bra Emil, kan du komma hit? Är du nöjd? Ja, ibland så blev det ju när man skar av lite på vägen att man flöt ut så blev det helt plötsligt långt. Ja. Men det är sånt man får träna på. Det kan ju vara liknande distanser på tävling. Man helt tar en innanförsväng, flyter ut och så blir det där man tänkte ska bli kort och hålla så blir det helt plötsligt långt. Och man måste ju träna på sånt så att på tävling att man kan ändra på planen i stunden. Så ja. Att det inte blir fel. Bra, jag tyckte det såg bra ut. Och jag tycker att det som Emil har gjort nu är ett bra uppmjukande och kontrollerande jobb av ungefär vad man har sin häst i de olika gångarterna. Vi har använt bommar, inget som sliter på hästen. Det här är saker man kan göra ganska ofta om man har möjlighet. Så att för hopphästen eller för alla hästar så är det bra övningar. Och man kan blanda och mixa och ta delar av dem. Och göra lite olika saker. Något du vill säga Emil? Nej. Bra. Ja, Emil, vill du börja eller ska jag börja? Du kan börja. Okej. Okay. Ja, Emil är ju, vi är ju far och son så att det är ju en relation. Sen är vi ju också tränare och elev. Och det är en annan relation. Men för oss har det varit, i alla fall för min del så känns det som att det har varit ganska naturligt sen du har börjat rida ordentligt. Att både jag och mamma och din farfar har hjälpt dig ganska mycket. Och det sammanflätar ju ganska mycket för man lägger mycket tid på hästen. Eller vad tycker du? Jo, alltså du är ju som en tränare och pappa. Ja, men jag tror vi är ganska så här ärliga med varandra och du säger som det. Om jag rider dåligt så säger du att jag rider dåligt och om jag rider bra så säger du att jag rider bra. Ja, försöker det. Vi har, emellanåt kan jag kanske uppleva också att vi har en ganska en hjärtlig men ganska hård jargong hemma. Precis. Vi kan skoja en del med varandra. En bra relation. En bra relation det är ju när man respekterar varandra. Och det är ju oavsett egentligen vad man är och vad man har för roll. Men jag menar, respekt gentemot varandra, oavsett om man ska ge något eller få något, tycker jag är viktigt. Och det försöker vi bygga hela vår familj på, att man har en respekt. Och sen måste man ju ha högt i topp och kunna tycka olika, det är en annan sak. Men jag känner att det är en viktig bit. Och det tycker jag vi har, eller vad säger du Emil?
Ja, tycker jag också. Det lättaste och respektive det svåraste om man nu är släkt och tränar varandra, det kan ju vara det att man kan ju, speciellt i unga år kan jag tänka mig att man personligen kan lägga, det finns tonår och man ska bryta sig loss och det finns en bit och sen vet man att det finns så mycket som jag kan ge och man vet att man kan få. Jag har haft samma relation med min far för när jag var ung. Där kan jag ju tänka mig att man som ungdom, det är en lite svårare att balansera än för en själv som förälder. Och jag kan känna i min roll gentemot Emil att man har så mycket att ge och det är så kul att ge det för att han är väldigt, väldigt mottaglig. Så det är bara ett nöje, men det är klart att när man var yngre kunde man ju tycka att ens pappa var lite mossig och det antar att Emil tycker att jag är ibland också. Men då kommer jag tillbaka till det här med att man måste ha respekt för varandra och har man det som grund då funkar det ändå liksom. Om man kanske får ta något steg tillbaka ibland. När jag började rida så var jag 10, eller jag skulle fylla 11. Så det är en ganska rolig historia. Det var så här att jag var intresserad av en tjej som gick i min klass. Och så ville hon inte ha mig. Och så mamma, började rid så kommer det gå bra. Så gjorde jag det och så fortsatte jag och tyckte det var kul. Och nu är det inte därför jag rider längre, men det var så det började. Alltså jag lever hästar fullt ut nästan, eller förutom när jag är i skolan. Annars är jag mycket med hästarna och jag rider varje dag. Jag tycker det är kul. Man får ju jättemycket hjälp av både mamma och pappa och farfar och alla runt omkring. Utan dem skulle ju det inte gå. Eller då skulle jag ju inte suttit här nu. Men det är också lite jobbigt att ha dem, för de är ju liksom mina stora sponsorer kan man säga. Utan de har inte haft några hästar. Så när man bråkar och sånt, alltså det här tonårslivet och det, så kan det vara lite jobbigt för det har ju, då, om jag inte lyssnar säger de, då tar vi dina hästar och då är det kört liksom. Så man måste lyssna. Det har vi väl aldrig på allvar sagt. Nej, men. Eller jo, det har hon. Eller ja. Lite halvt. Ja, jag vet inte. Men ja. Eller? Nej. Men det är ju så, ni är ju mina stora sponsorer och jag måste ju vara överens, annars går det ja, inte. Ja, men det tycker jag, men det kommer man tillbaka till det vi pratade om, respekt. Jag tycker att, och det tycker jag alla ska tänka, när man har någon som hjälper en, de är ju där för att hjälpa en. Det är ju ingen som står och hjälper en för att de inte vill en väl. Sen kan det ju vara så att man inte tycker om att träna för någon eller så, men det är en annan sak. Men jag menar, där och då så är man ju där för att få hjälp. Så att även om man inte gillar det så behöver man ju inte reagera starkt. Man kanske bara kan prova att träna för någon annan. Ja, men som när jag säger pappa tävla, de stora tävlingarna, alltså VM och hela det där, så var ju väldigt inspirerande. Jag tror det är därför jag lite håller på också, för jag tyckte det var så coolt när man hörde liksom publiken och den här stämningen som var på de stora tävlingarna. Så man kan ju nästan drömma om det liksom. Man bara hör publiken och den där pressen när någon kommer in liksom. Så det har varit jag tror det är därför jag håller på. För jag har fått se så mycket och jag har ett klart mål vad jag vill. Ja, så den planeringen av tävlingar och träningar, den diskuterar vi tillsammans. Sen får Emil ta ett stort eget ansvar också och genomföra mycket av det. Det är också viktigt, det tycker jag man måste kunna. Sen har Emil vissa önskemål och viljer, han vill rida där och där och där och sen ska jag rida någon annanstans och ibland så får man backa lite och se lite vad som passar bäst och vad man kan få ihop med logistik och sånt, vart man ska vara. I stora drag så är det någonting vi diskuterar tillsammans, sen hamnar det givetvis alltid på, det är alltid en föräldrar i detta fallet då, som bestämmer i slutändan, men jag menar det bästa är om man är helt överens. Och det är klart att man, när man är ung så ska man ju vilja mycket och ha väldigt höga mål. Annars så kommer man nog ingen vart. Alltså den dagliga träningen, vi tränar ganska mycket tillsammans. Speciellt om vi kommer till att hoppa eller göra något lite mer avancerat. Sen finns det ju saker med skola och sånt som gör att man inte hinner varje dag. Men vi pratar ju alltid om vad ska han göra med sina hästar idag till exempel. Emil undrar där bort med våra hästar om vi har gjort något speciellt och sånt. Så att
den styr vi upp tillsammans. Och sen i stallet här så har vi en träningsfilosofi som bygger på att man gör vissa saker ett visst antal gånger. Så det följer hans hästar också. Men sen måste man ju givetvis se att praktiskt passar också. Ja, jag tror vi kommer ju mycket närmare varandra när vi har samma intresse och vi snackar liksom samma språk. Det snackar om vad vi ska göra med hästarna idag och hur vi kan göra det bättre. Och ja, det är mycket, hela vardagen förändras liksom. För det är oftast när vi pratar, nästan alltid, så handlar det om hästar. Eller ja, 70% av tiden vi pratar så handlar det om hästar. Och det blir liksom intressanta. Det blir intressanta samtal med pappa, för han vet ju vad han pratar om. Så då man lär sig alltid någonting. Alltså det är samma med mamma och farfar och pappa. Att man pratar hela tiden och man lär sig hela tiden. För man pratar så mycket om hästar. Så om jag hade hållit på med fotboll så hade nog inte liksom. Då hade jag inte lärt mig samma sätt bara att prata med morsan och farsan. Utan då hade det bara varit. Ja. Vanligt prat liksom. Nu lär jag mig samtidigt som jag pratar. Ja, nej, jag kan bara flika in och hålla med. Det är givetvis så att man spenderar mycket tid tillsammans och man kan ta och ge, och det för ju en närmare varandra. Det blir väl helt naturligt så. Och det är väldigt kul att man kan göra det. Så att så den rent sportsliga relationen och den på det personliga planet stärks ju av en sån sak det gör. Ja, det var allt för denna gången. Mm. Är du nöjd, Emil? Ja, jag är nöjd. Bra, då syns vi andra advent.